Alf Karlsson. Och du är statssekreterare hos bostadsminister Peter Eriksson, Miljöpartiet. Och vi har Caroline Schyber. Kristdemokraterna, och du är ordförande i civilutskottet. Och det är riksdagens utskott för bostadsfrågor. Och vi hade faktiskt både i civilutskottet och kulturutskottet på studiebesök i tunnelbanan tillsammans med Statens konstråd. Så vi har träffats där. Och så har vi Johan Löfstrand, Socialdemokraterna, och du är vice ordförande i civilutskottet. Så ni är varmt välkomna. Och så hälsar vi Lena välkommen upp igen, för vi tänkte använda dig som lite sidekick här i sammanhanget när det kommer frågor som kanske politikerna känner att de inte kan svara på, eller att Lena kan komma med lite extra expertkunskap, tänker jag, på den här panelen. Så varmt välkomna, det här ska bli trevligt att höra er. Ja, först tänkte jag ge er tre då lite möjlighet att återkoppla på de här för korta inledningsanförandena vi har hört. Alf, vickar på en gång. Nej, men absolut. I förra året, den senaste regeringsförklaringen, så sa statsministern att Sverige behöver ha en arkitekturpolicy för hållbar samhälls- och stadsutveckling. Vi behöver ha en sammanhållen arkitekturpolitik. Det här var ju inte någonting som var gripet ur luften. Det här var någonting som har bottnat i att Sverige inte sedan 1998 har tagit ett sammanhållet grepp på design, arkitektur och på nationell nivå bestämt vad är staten och i form av regeringen vill. Vad är det vi vill någonstans med gestaltning av den offentliga miljön? Till grund för det här finns förstås det här utredningsförslaget om gestaltad livsmiljö. Det finns ett ytterligare kompletterande underlag som har kommit in om konst och konsten som en möjlig del av det här. Men vi har också nu fått ett väldigt bra gediget underlag från Boverket som då ska visa på exakt hur man kan liksom komplettera och få in kommuner och arbeta med arkitekturfrågor på ett tydligare sätt i kommunerna. Allt för att få ett underlag för att vi ska kunna gå till riksdagen i höst och sen tala om att det här, så här tycker vi att den långsiktiga inriktningen på den gestaltade politiken för den gestaltade livsmiljön ska se ut. Då tackar vi dig. Ja, men, säga, innan, men vi har ju gjort en del saker dessförinnan. Som nämndes här så har vi ett antal, ett litet stöd kopplat till kultursektorn. Men vi har, som är på 180 miljoner nu på 3 år, men vi har också ett stöd för att göra stora satsningar riktade mot miljonprogrammen som i år uppgår till 500 miljoner kronor och som möjliggör upprustning för levande gestaltade livsmiljöer och där konst kan och bör vara en viktig del. Och det här är ju ett tydligt tecken om att vad den här regeringen tycker, nämligen att gestaltning och förbättrad livsmiljö måste gå hand i hand med en höjd ambition inom bostadspolitiken. Tack för det. Caroline, har du några kommentarer? Ja, alltså, jag var så glad för det var ju att vi verkligen fick till det här studiebesöket som vi hade och mötet. Och det var ju så att först var det tänkt att civilutskottet och kulturutskottet skulle göra tillsammans. Och sen hade vi en väldigt lång EU-dragning i civilutskottet, vilket innebar att då blev det inget gemensamt studiebesök. Men då såg vi till att vi tog tillfället i akt, för jag känner ändå en oro för att även om det liksom som sagt nu kommer tydligare politiska skrivningar och sådär, att när man är ute både i en del kommuner, nu Göteborg är en kommun som jobbar med det här, man vet att det behövs en dialog, men när jag åker ut till andra kommuner så är det verkligen någonting som kommer in på slutet. Och när man pratar om de här frågorna, då pratas det mer som en konstnärlig utsmyckning som kommer in där på slutet, och då finns det inte så mycket kvar och kan inte bara sätta upp någonting som sådär. Och det är där som jag tycker det är så farligt att man glömmer hur viktig den liksom offentliga gestaltningen är. Jag tycker bara på begreppen man använder just med begreppet utsmyckning visar att man inte riktigt ser och tänker på de här frågorna. Man ser inte konsten som den liksom generatorn till frågeställningar som det kan vara, hur det kan spegla liksom samtiden, hur det kan ska man säga, bjuda in till de här offentliga platserna som vi också vill ska vara offentliga platser. Och att jag tror också att får man tydliga skrivningar och vi gör det här gemensamt, det är då det också går för att vi bara bygger bostäder, vilket en del gör, till att vi bygger samhällen.
Man hittar platser, man hittar föremål som vi samlas kring. Och då behöver det komma in tidigare i processen. Så att jag tycker att det var positivt att vi både i kultur- och civilutskottet gjorde de här besöken. Det var det ju flera minister igår, och jag hoppas att när vi behandlar det här i riksdagen att även civilutskottet har en väldigt aktiv roll i det här. Det är först då jag också tror att vi får en verklig förändring politiskt. Tack för det. Och Johan, vill du säga någonting att starta med? Nej, men alltså, mycket av det som både Karolina och Alm säger tycker jag beskriver frågan väldigt väl. Sen så tycker jag, när man lyssnar på det här Göteborgsexemplet, så är det ju så att de utmaningar som beskrevs i Göteborg, tror jag att det finns på väldigt många olika ställen. Att det är så att det är väldigt lätt att kulturen eller konsten trillar mellan stolarna, att den kommer in sent, att man har ett stuprörstänk som gör att man inte liksom skapar den här helheten. Och därför tror jag att det viktigaste är att man hela tiden har resonemang, där man hela tiden försöker få det här att komma in i tidskede. För att, lite grann som Caroline sa, så är det ju så att när vi nu bygger väldigt mycket, så handlar det om att vi måste bygga hållbart. Och hållbart ska ju liksom ingripa så himla mycket. Alltså vi ska ju liksom ha en socialt hållbara stadsdelar. Och där handlar det om, det kan ju handla om allting, att liksom byggnationen ska liksom vara trygg och man ska känna trygghet. Men det handlar minst lika mycket om att man ska känna inspiration och känna sig liksom delaktighet. Och den stora utmaningen är ju att kunna sammanföra alla de här parametrarna. Och då krävs det att man kommer in väldigt, väldigt tidigt. Så att det är spännande. Och lite grann så många av de seminarier som jag har varit på under veckan har ju handlat lite grann om att vi under ganska många år nu har haft en väldigt liten bostadspolitik. Man har låtit marknaden hantera väldigt mycket av bostadsbyggandet. Man kanske inte har varit så delaktig från politikens sida. Nu börjar ju politiken ta ett mycket större ansvar för att skapa socialt hållbarhet och se till att ta in de här bitarna. Och då är det viktigt att vi får det här helhetsgreppet. Så kommer jag in direkt på den frågan som jag har här. Det uppskattas ju nu att det ska byggas 700 000 nya bostäder till år 2025. Så det står ju inför en byggboom. Och så har vi haft den här politiken för gestaltad livsmiljö. Så om jag skulle fråga, vad hoppas du då att den här politiken för gestaltad livsmiljö kan bidra till i stadsutvecklingen? Alf vill svara. Ja, vi låter Alf svara. Förstås hoppas vi att den kommande politiken för gestaltad livsmiljö ska bidra till hållbara, bra livsmiljö, boendemiljö där människor känner att jag är trivs med min miljö som jag har omkring mig. Jag är stolt över den, och jag känner det här som beskrevs här tidigare om Roger gymnasiet. Jag känner stolthet och glädje över miljön jag vistas, inte bara bor utan även liksom köpcentrat, skolan och var det nu än kan vara någonstans. Samma stolthet som många stockholmare känner över sin tunnelbana. Tycker du då att den här konsten ska vara en... Ja, jag avbryter lite grann, för vi ligger lite efter programmet. Nej, men det är viktigt. Och då är det förstås viktigt att vi från politisk nivå pekar ut en färdriktning för det, så att det inte bara blir business as usual. För utan politiska ambitioner, precis som beskrevs här från Göteborg, där vi har en statlig myndighet som heter Trafikverket, så händer det inte, som gör det ganska mycket. Jag säger inte så mycket. Jag ska låta Johan och Caroline komma in lite kort här också. Så, Caroline? Jag tror att det är jätteviktigt. Jag tror också att man behöver också fundera på vad vill vi när vi bygger samhälle, vad är det som är viktigt? Vi vill ju liksom, stolthet är ett ord, man vill känna samhörighet, man vill kunna känna liksom en identitet. Och där tror jag att verkligen om vi satsar på de offentliga miljöerna och offentlig konst, så är det en möjlighet. Och jag tror också att det är viktigt att vi funderar på det. Igår satt jag hos Riksidrottsförbundet, och de pratar väldigt mycket om att idrotten glöms bort. Och liksom, då behövs det allt ifrån anläggningar till liksom spontanidrott. Och jag tror att det är viktigt att med konsten, att alla har inte en konst som en del av sin vardag och sitt liv. Och då är den offentliga konsten otroligt viktig. För då kan ju den väcka någonting. Tycker ni då att det här ska in i... Vi pratar om att definiera begreppet gestaltad livsmiljö som Lena tog upp. Håller ni alla tre då med om att konsten ska in i det här gestaltad livsmiljöbegreppet? Vad säger du, Caroline? Ja, jag tror att... Med Lenas analys. Ja, jag tror att för att få den förändring som vi alla någonstans pratar om,
så tror jag att det skulle vara en viktig markering. Johan? Alltså, och jag, där handlar det inte om konsten, utan jag har också träffat idrottsrörelsen ganska många gånger. Och jag tror att det, vi håller på att analysera plan- och bygglagen för tillfället och jag ser över detta. Men jag måste nog säga, och det är faktiskt väldigt ärligt, att jag tror att om vi nu ska titta på den här paragrafen som är utredad nu, så är det en massa upprepningar. Och nu så ska vi lägga till ett antal upprepningar till. Jag tror inte det kommer lösa problemet, utan problemet handlar inte om att man får in ett ord i plan- och bygglagen. Det handlar ju snarare om att vi måste vara konkret och bedriva politik och se till att vi är politiska företrädare som vill. För jag är ledsen, det här ordet, det står redan massor med ord som inte heller ger den genomslag som ska gå. Och oavsett om det skulle stå idrott eller att det skulle stå att man skulle lägga till konst, så är det inte det som kommer göra genomslaget, utan det som kommer göra genomslaget är praktisk politik. Att det finns kommunala företrädare som vill driva. Det tror jag. Men som sagt, det pågår en diskussion om detta. Ja, men vi kan inte ha hur många ord som helst. Nej, om man pratar om gestaltad livsmiljö, den här utredningen som Lena pratade om. Nej, men, den är, ett ögonblick, den här frågan går nu. Mm. Därför, nu pratar du om plan- och bygglagen. Ja. Men när man tar gestaltad livsmiljö, där vi vill göra som definitioner, vi får in konst och kulturarv och sociala miljöer i definitionen. Och den diskussionen ligger ju inte hos oss, utan den ligger ju på kulturdepartementet. Så ja. Det låter kulturdepartementet svara. Okej. Det var det jag tänkte säga, att det finns ett skäl till varför det har tagits fram ett underlag för att man ska kunna ta ställning till just den frågan. Ska det ske eller inte? Och det finns ett bra underlag för att göra det. Okej. Caroline, vill du kommentera någonting med gestalt och livsmiljö? Du har svarat lite på frågan, så att jag får för er på opposition att förhålla mig till den när ni kommer. Men jag kan svara redan nu att jag tror att det behövs mer. Och då tror jag inte att det räcker med underlag eller en video. Det var lite det som jag sa igår när jag pratade med idrotten också. Visst, man kan ha en övertro på att vi kommer in i plan- och bygglagen eller inte. Så det som behövs är just, som var här tidigare, kommunpolitiker som verkligen vill. Men man ska inte underskatta att få redskap och få en möjlighet till att få den här dialogen. Och det är den jag känner att många kommuner skulle nog behöva lite hjälp i att förstå att man behöver bjuda in till samråd, att bjuda in till dialog. Det är jättesvårt, både för olika föreningsliv, civila samhället, liksom, konstnärer, idrottsrörelsen, alltså, och armbåga sig in. Jag tror att liksom, det viktigaste är att det snarare bjuds in. Och ska kommunerna tänka på det, och som sades här också inledningsvis, då behöver man kanske stöd i det också. Vi tror också att skrivningarna faktiskt är viktiga. Ett ord kan betyda väldigt mycket om det finns med lite förskjutningar. Men jag ska ge ordet till Lena lite grann. Får du låna en mikrofon? Jo, jag tänkte bara säga att jag håller med om att förändring sker genom politiken, såklart, och genom politiska styrmedel, och det är ju det som är jobb, att se till att ge oss som verkar som myndigheter, eller i det kommunala, eller i medborgare eller invånare överhuvudtaget, ska få möjlighet att leva på bästa sätt. Men konsten blir ju ett expertområde inom området gestaltning, där gestaltning ju är en förutsättning för en hållbar utveckling. Så att ordet konst bör finnas med som en del av definitionen av vad som är gestaltning betyder ju inte att konsten ska överta eller liksom tunnas ut eller uppgå i allting annat, utan det är ju en väldigt, väldigt specifik profession som rymmer ett expertkunnande i att lyfta existentiella frågor, skulle jag vilja säga. För det är ju genom konsten vi kan gå till våra, det är dit vi går i våra livsavgörande ögonblick. När vi har det som roligast och som svårast, så är det ju där vi går och finner ett möte. Och det är ju där också som konsten kan fungera som en enande kraft och som en mötespunkt för många. Men det betyder ju inte att konsten ska liksom alltid finnas med som en självklarhet av allt, utan det är ju som en specifik expertis och profession som konsten ska finnas i gestaltningen. Och därför, det är därför som vi vill att det ska vara med där, inte för att det ska Vi lyfte faktiskt det här med utredaren i väldigt tidigt skede. Vi träffade honom här i Almedalen när han precis hade blivit tillsatt, och han sa ja, men konsten, den genomsyrar ju allt. Men vi tror att det är viktigt att peka ut de här orden, så att det är en viktig styrning på det sättet. Jag vill fortsätta här med en fråga som Lena tog upp förut, och det är det här med staten och procentregeln. För staten har faktiskt bara haft procentregeln i kanske 10 år, tror jag, när den var ny. Och sen, och nu är det då en promille, vad du vill Lena säga här. Så hur tycker ni att staten ska förhålla sig till procentregeln? Hur ska
och vara ett föredöme då för våra kommuner och regioner runt om i landet. Varsågod. Just det, det har vi ett omfattande arbete som pågår. Vi har precis haft ett stort rundabordssamtal på Kulturdepartementet. Jag tillsammans med min kollega Per Olsson-Fri samlade alla centrala aktörer för att prata om den statliga förebildligheten och hur staten går före. Och konstaterade väl att det är ett uppsplittrat område. Det finns mycket kompetens inom Statens fastighetsverk och ena sidan Riksantikvarieämbetet och andra sidan Statens konstråd och tredje. Och ingen riktigt så någon som håller samman det här arbetet. Så vi kunde dra slutsatsen att vi behöver jobba vidare med den frågan. Det behöver landa sen i höst i den här produkten om gestaltad livsmiljö. Vi behöver beskriva hur vi ska göra. Det är då tänkt att bli en del av arkitekturpolicyn, att beskriva hur vi ska göra det här. Men om det sen innebär att det blir en statlig 1%-regel eller inte, ja, det återstår att se. Det har ju, kan ju ha budgetpåverkan och en del andra sådana konsekvenser som vi håller på att grotta på nu, eller specifikt kollegorna på Kulturdepartementet håller på med. Caroline, vad säger du? Jag tror att det viktigaste det är någonstans att man har en bottenplatta i det här. Jag ser inga problem egentligen, eller ser bara positivt på att till exempel Stockholms län och landsting satsar mer. Och framförallt nu när man då har liksom byggt ut kollektivtrafik och infrastruktur, att man verkligen också satsar på den offentliga miljön och gestaltningen där. Så att det som är viktigt för mig det är att man har liksom en bottenplatta, och jag tror att staten där har en riktig roll. Sen exakt hur det ska se ut, det får man ju se. Men för att gå tillbaka just också till liksom hur man använder ord och just vikten av att kanske också prata om konstgestaltningen, det är ju också att om man jämför med något annat där vi har ett 1%-mål som biståndet, då märker man ju också att du får ju göra avräkningar, du får ju använda det ibland till saker som inte kanske går enligt den ursprungliga definitionen av ett bistånd och en biståndsverksamhet. Och det är väl det jag också tror att man måste fundera i det här. Det får inte vara så att vi har ett 1%-mål, men du kan plocka det både till lite det ena och till det andra i gestaltningen. Utan då behöver vi också fundera lite på vad exakt är det vi tycker är för värdet som ska få tillföras. Du har lite om staten. Du ska få ordet, Johan, men jag vill lägga in också här att vi har ju sett nu i vår enkät årets konstkommuner som vi gjorde då 2016. Jämfört med den som konstnärsnämnden gjorde 2011, att det faktiskt ser ut som att det minskar lite i hur kommunerna förhåller sig till procentregeln, dels som antar en som regel eller rekommendation. Och det här gör ju då, ni är ju politiker på riksnivå, men det gör ju också att invånarna i landets kommuner får väldigt ojämn tillgång till konst. Så om du kan ta med det in i den här tankegången också, Johan, och kommentera statlig procentregel och kommunal. För den statliga regeln så är det min kollega i kulturutskottet är ju involverad i de här samtalen som man för på i regeringskansliet. Så jag, liksom, det är ungefär samma, jag är ungefär samma svar där som Alf gav, att det pågår ett arbete och att man tittar på hur vi ska hantera de här frågorna. På den kommunala sidan så är det väl så att jag tror att det är viktigt att man belyser frågan. Och på något sätt är det visst, som man sa, det handlar om att man måste komma in tidigt, för annars blir det väldigt lätt att man liksom bara, det är bara någonting som bara dyker ner, och då tror jag inte att man uppnår de liksom positiva effekter som man faktiskt vill ha. Och nu så står vi inför ganska stora upprustningsbehov av miljonprogrammen, och där tror jag det är ännu viktigare att få in den här parametern. Att när man då ska rusta, när man ska förnya, när man kanske ska öppna upp för att få en modernare stadsdel eller stadsdelar som människor känner sig trygga och kan känna livsglädje i, så är det viktigt att man tar med det här. Återigen, det finns ju inget stallkrav, utan här handlar det om att kommunen måste inse att om till exempel de här områdena ska lyfta, så handlar det om att det måste vara en god livsmiljö, och då är konst en oerhört viktig del i detta. Som vi har förstått det, så om vi ska gå in på plan- och bygglagen, så tror jag också kanske Lena kan kommentera det, men så behöver kommunerna en viss förstärkning i plan- och bygglagen för att lättare kunna ställa krav på sina privata entreprenörer. Vad säger ni om det? Ja, det är som sagt att vi gav ju då ett uppdrag till Boverket att se över just hur kan man jobba för att förbättra eller se över eller förändra kommuners möjlighet att jobba med arkitektur inom ramen för plan- och bygglagen.
tillfället kritik, ett underlag. Det finns väldigt mycket förslag att gå vidare med. Sen exakt vad det landar i, om det är så att vi kommer jobba mer än med utbildning, information, om det blir lagstiftningsändringar. Ja, det får vi, eller författningsändringar, det får vi liksom se exakt vad det blir. För en konsekvens av om vi säger att kommuner ska göra mer för kommunala åtaganden, så innebär det att någonstans förväntar staten också bidra med pengar. Och då, och vi kanske tycker att ja, byggsektorn nog borde kunna klara en hel del dialog med beställare. Och jag vet, så ställer man ju vissa miljökrav i alla fall i på olika sätt och binder så att man skulle kunna göra det. Antar jag. Vad säger du, Karin? Nej, men jag säger alltid det, att vill man inte bygga, då kan man skilja på plan- och bygglagen. Och det är det jag tycker kommunerna gör. Så när man inte är intresserad av att kanske liksom verkligen ställa krav. För det är det kommunerna är. De är ju både beställare och kravställare. Jag träffade HSB. De satt ju väldigt mycket på det. De säger också att olika kommuner säger ju olika saker. Ibland måste de till och med själva säga så här, ja, vi som jobbar aktivt med den offentliga gestaltningen och miljön. Jaha, vad innebär det? Alltså, så det ska jag också säga, att ibland tror jag att kommuner också skiljer lite ifrån sig. Vissa behöver nog hjälp och stöd. Vissa tycker jag, och det gäller generellt när det gäller plan- och bygglaget, då använder man den lagstiftningen som en ursäkt för att inte bygga, eller som en ursäkt för att kanske inte heller satsa på det här. Och jag nickar. Vi har kommunala företrädare. Nej, men jag tror att här handlar det återigen om att man måste vara tidig på samma sätt som man ska få en arkitektonisk utformning som kan skapa liv och liksom öppenhet och så vidare. Så handlar det om att man ska in tidigt. Tittar man till exempel i Danmark så är man ju oerhört duktig på att jobba med arkitektur som också faktiskt blir en del av konsten. Och det är väl någonting som jag tycker att man i mycket större utsträckning skulle behöva arbeta med också. Och då handlar det om att man måste sammanföra den arkitektoniska utformningen tillsammans med konsten. Och då handlar det återigen om att man måste vara väldigt tidigt inne. Så. Sen är det ju så, alltså, det ska man väl ändå, jag tycker att man ska vara väldigt ärlig och säga att vi har just nu, bygger vi mer bostäder än vi har byggt på väldigt, väldigt länge. Det gör att vi just nu också har en kostnadsmassa för varje kvadratmeter som är horribel, om jag uttrycker mig lite svarvigt. Det vill säga, i den högkonjunktur så kan man säga att byggherrar och andra skär i denna ganska mycket och tjänar väldigt mycket pengar. Samtidigt som vi har en gigantisk bostadsbrist. Och då förstår jag att det finns kommunala företrädare som känner att vi behöver x antal bostäder och det är fort, helst igår. Då är det ett problem om man då ska ställa, liksom, det finns ju de som tullar på ganska många krav. Så jag har den fulla respekten att det är så. Sen så är ju problemet att vi vet ju att de bostäder som ska byggas ska stå där väldigt länge. Så man borde inte ha den filosofin. Men jag kan ha full respekt för att ett antal kommunala företrädare Lena, vill du kommentera någonting här? Nej, jag bara tänkte, det är ju viktigt att komma in tidigt i processerna och även med konsten då, för att vet man inte vad man har att tillgå från början, så vet man inte heller vad man kan välja bort. Det är ju inte så att allting ska vara med alltid i alla lägen, men det handlar om att träffa rätt beslut eller så väl informerade beslut som möjligt om var gestaltningen behövs som bäst och var den kan slå tillbaka möjligen. Och då handlar det om att man har ett medvetet förhållningssätt till gestaltningsfrågorna, och kommer man in tidigt i processen och involverar, som man gör i Göteborg till exempel och även i Stockholm, och som vi har gjort i Västlänken inte minst då, att man sammanför kompetensen väldigt tidigt i processen, då kan man ju tydligt se förhoppningsvis när det ena ska träda fram på bekostnad av det andra eller till förmån för att det andra ska kunna träda plats på där det kommer bättre till sin rätt, eller gör bäst nytta för pengarna om man vill uttrycka det så. Men ska man bygga livsmiljöer, och särskilt när man förtätar, då måste man ju utgå från det viktigaste, nämligen människorna som bor på den här platsen, och människorna som finns här. Och den kunskapen om just de här värdena, var vill man ha sitt torg? Hur vill man att det ska gestaltas? Hur vill vi som bor på en plats att konsten ska komma till uttryck? Får man med sig de kunskaperna tidigt i en process, så sparar man ju in allt det här. Och då det är det att man måste tänka om egentligen, reversera sitt tänkesätt och utgå från det viktigaste först och inte ta med det sist.
när man har skapat infrastrukturen och gjort allting annat och kan lägga till det där mänskliga livet och konsten. Ja, ibland straffar det sig i efterhand att ha bråttom. Jag skulle vilja öppna upp lite för publikfrågor, för tiden rinner ut. Så är det någon här viftas det? Varsågod. Du får gärna säga vem du är och... Min fråga, jag vet inte om du behöver en mikrofon så kom fram. Jag kan prata högt. Hej, Gunilla Gran-Hinfors, jag jobbar med stadsutvecklingsfrågor på Västsvenska Handelskammaren. Och jag undrar lite hur, jag pratar så mycket om kommuner som beställare och om statens roll och sådär. Men just, jag ser ju ett jättestort intresse från näringslivshåll. Många bygg- och fastighetsbolag är jätteintresserade av kulturfrågorna. Och lite grann hur man tänker att få med dem tidigt också. Och hur, om det finns några idéer kring det. Det är, alltså just det sociala värden jag tänkte på, till exempel i Göteborg då, Gamlestaden, som ju där fastighetsägare och boende och kommunen jobbar jätteaktivt med trygghetsfrågor, sociala mötesplatser, kultur som ett socialt kitt och så. Är det liksom den typen av samarbete man tänker sig, eller hur finns det något mer konkret kring det? Jag skulle säga att det sker på flera sätt. Dels är det så att när vi formar den här politiken så gör vi det i samråd med de flesta berörda aktörer. Så redan där har ju vi med olika aktörer, bland annat byggindustrier, byggherrar och hyresgästförening och massa olika aktörer förstås, för att få det liksom rätt och bra på början. Men sen tycker jag att man kan se exempel på väldigt många bra kommuner som visar. Till exempel min hemkommun Uppsala har precis antagit en arkitekturpolicy där man pekar på så här ska vi jobba, och i det ska man, hoppas jag, vara med näringslivet också, jobba kanske tillsammans med Handelskammaren och olika aktörer. Och sen det tredje steget, det blir ju förstås att i de konkreta projekten kunna använda de möjligheter som finns att i tät och nära dialog med de exploatörer som finns eller de som får uppdragen att bygga, att jobba med gestaltning och gestaltning för ökad hållbarhet, för det är ju det som är målet. Och att inte som nu, och att våga tänka och göra den kostnadskalkylen och inse att det här kommer löna sig, det här kommer bidra till lägre kostnader och är någonting som lyfter området, och kanske säkert ha ett fokus på platserna mellan husen som blir väldigt, väldigt viktiga nu i de nya miljöerna. Tack så mycket, så ska vi släppa in Caroline. Nej, men jag vet att om man ska prata om Västsverige, så Borås har jobbat väldigt mycket så att både kommunen själv, men där har man också bjudit in och frågat, och så fort också, där är ju kommunen ganska tidig, även när man liksom redan i översiktsplan ibland och i detaljplan så funderar man att nu ska vi använda det här torget och liksom, om vi ska ställa något, så man, de jobbar ganska så att jag vet inte till och med, det var någon konstant som tyckte att de hade nästan en så här, skulpturen får inte vara större, så här, samtidigt så var man positiv att så här vill man så gärna att det ska stå en skulptur, till skillnad från annars så måste man nästan bråka om det på slutet. Så det finns goda exempel, och jag tror definitivt att som jag sa, det är positivt att det finns en bottenplatta. Sen att vissa vill satsa mer, då är det ännu bättre att säga vad man vill, men man får ju en otrolig känsla när man är i Borås, för man känner också att det har satsats väldigt mycket. Och det visar ju också hur viktig konsten är. Det skapar, man får en positiv känsla, man får nya tankar, man får inspiration bara på en liksom promenad. Och det tror jag är jätteviktigt. Och som Johan sa, det här är något som också behöver tas med när vi ska rusta upp inte bara bostäder utan områden. Där vi verkligen behöver fundera på sådana platser där det idag inte heller finns speciellt mycket konst. Vi har två som har viftat i publiken här, och de två frågorna hoppas jag, om ni svarar kort så kan vi hinna med. Det var Johan först. Ja, jag tänkte, sett till era svar på en tidigare fråga, så känns det som att oavsett vad vi röstar på i valet här så kommer inget parti driva linjen om att staten ska liksom jobba mot 1%-regeln. Är det rätt uppfattat? Nej, det är inte rätt uppfattat. Det torra byråkratsvaret är att frågan bereds. Vi får se var vi landar. Det är en intressant fråga. Det finns ett underlag framtaget. Vi får se. Vi hoppas att vi får besked innan vi ska gå till... Ja, precis. Och vi kommer uppmärksamma. Lena vill säga något kort och sen har vi en fråga till. Nej, jag tänkte bara säga att en fråga bereds är ju i sig en framgång, egentligen. För den har ju inte funnits på det bordet på jättelänge. Så att det är ju
tycker jag i alla fall väldigt positivt. Och vi kommer utkräva det här svaret. Ja,